Nej, jag tjafsar inte, Kenneth. Förlåt, okej. Tack så mycket, Mikael. Det är så gorillorna. Ja, precis. Det tycker jag låter väldigt bra. Det är en bra början. Det får inte dröja för länge. Ja, visst, du tog ju på det minsta accept om sen. Det är barnfest, nu är det snart barnen ett år nu, du fattar det eller? Jag tror att det är ett piss på. Tjena dig, Brian. Jag har bott med en landsväg. Ebba Persson känner igen den du säger. Jag har bott i en landsväg. Hallå Brian. Ja, men jag är ljuden, det kan jag lova dig igen. Nej, jag fick bara, nej, jag fick inte tillbaka den. De förstod den här personen, jag var en på var den. Jag fick ingen skytte på att den satt där eller någonting. Hallå GT Jonsson, tjena där. Ja, men jag är snäll faktiskt. Jag är en väldigt snäll människa. Men när jag blir arg, då blir jag riktigt arg, va? Och då är det ju någonting som har orsakat det. Men i själ och hjärta är jag väldigt snällaste människa. Det kan jag lova. Utan att skryta med mig själv, absolut inte. Det gör jag inte, men jag är den jag är. Jag har bott vid en landsväg i hela mitt liv och sett människor komma och gå. De kom på min chatt ikväll när jag satt. Ja, det var den lilla tunneln. Lyckliga gatan, där finns inte mer. Ja, det är ju ingen sång med live-chatt det här. Jag ska inte gå med något jävla parti. We need to make Sweden more Switzerland. Ja, det håller jag med om, Morgon. Absolut. Jo, det trodde jag. Jag tror jag var nästan på sossarna när jag var yngre, Robin. Och det tror jag gjorde. Jävla dämma misstag. Men det har jag nog gjort, det tror jag. Ja, jag Ingvar, jag sjöng ju precis det här nu. Tack så mycket, Brian i bilden. Och själv, Brian. Och Daniel. Jamma. Ja, men det stämmer. Ja, men jag håller med dig. Den är skapad av jävlen här i islam, alltså. Fy fan, säger jag. Ja, det blir jag. Jag blir jävligt här. Jag tror att jag får hjärtsnöpp. Jag blir riktigt arg. Alltså. Fy fan, vad jag blir arg. Då jävlar, alltså. Men, Ingvar, tack så mycket, melodin är rätt, jag har mest, vad menar du med det andra, då? Förklara det, va? Nu vill jag besvinna, se människor besvinna som så, ja, absolut, bra, Mikael. Okej, alla har gjort våra misstag kring sådana, vet du. Ja. Tack så mycket, Ingvar. Ja, det är en bra fråga, Gadden. Jag har ingen aning om vad folk tycker egentligen. Ingvar, ja just det. Ja. Okej. Okay. Tack André, tack så mycket, vad snäll du är. Han vet ju inte att det är fult att ljuga, eller? Hallå Annika Olsson, tjänare, tjänare.
Jag ska nog inte vara med när Melodifestivalen. Men tack för omtanken. Ja, det behövs i världen. Världen är det absolut. Ja, fy fan. Ja, det var ändå många som röstade nej till EU egentligen, men vi fick ju skiten i alla fall. Ja, fy fan, jag säger det, glöm lite klokt att bygga de här jävla. Spräng skiten och använd den som grus, vägrus istället. Ja, det är inget, alla är fel, Mikael, det är bara så va. Ja, men han kan ju sjunga lite, det är en jävla skillnad till sådana. Vet du, Jonsson, så är det ju aldrig besked, vet du. Jag hoppas vi får omval, efter att mycket budget som går igenom, så jag hoppas vi får omval, faktiskt. Haha, vi är sur, hör du det? Jag får åka dit själv och sjunga. Hej då, Björngatan. Tjena, tjena. Men tycker jag med Robby, jag tycker det är jättegrymt att sitta och köta. Ja, man kan grisa lite, men det är ju grisar som är där innan man som lägger vagnen i vädret bara. Här är det inte jävligt innan, man kan använda som cykelställ också när man ligger med vagnen i vädret. Ja, Annika, jag säger fy fan, skär av, om du ursäktar uttrycket, skär av kuken och kör ner den i halsen på honom. Så han kvävs åt sitt eget organ. Det är bara han förtjänar. Fy fan, säger jag också. Ja, man lyckas Swexit, ja. Tack ska du ha, han. Du är så himla söt. Jag längtar för att träffa dig igen. Ja, precis. Eller hur mycket? Det är riktigt. Ja, men det är alltid någon som tjänar pengar på jorden. Det är som det enes bröd och landet död, eller tvärtom, men det är så är det bara, va? Det var, men det här när jag hade burkar på balkongen med solglasen på, men den gick också hem då. Jag tyckte det var jävligt roligt själv faktiskt, måste jag säga. Ja, det får vi göra, Annika. Tack, Annika, liksom. Vad snäll, jag har avskydd sånt här. Det kostar jag. Jag ser rött när jag har sånt här. Och när de missar på spädbarn, som inte är mer nyfulla nästan, vet du. Ja, fy fan, Annika. Jag vet inte vad jag skulle göra. Hudflängar de, alltså. Hallå, Ingarin. Tjena den. Ja, men det är samma gärna. Jag håller med där. Det är faktiskt lite mer politiska kyrka. Det handlar inte om kyrkan längre. Ja, nu ligger han och sover, Christer, men det var bitti klockan 8. Så är klockan 2, tror jag, sådana. För det är 6 timmar. Tack så mycket, Glenn. Morgan Johansson nämnde inte hans namn eller så här. Jag har, Henrik, jag har bott här i Angered nästan hela mitt liv, kan man säga, faktiskt. I stort sett mitt liv har jag bott här på olika ställen, olika adresser, men jag är här i Angered, ja. Ja, säger det, Per-Åke, är det så att det är något jävla skumt? Jag har inte följt med den historien jag såg, riktigt, men det är ju något skumt, va? Och det hoppas jag sanningen kommer fram. Den saken är klar, det hoppas jag verkligen. Instämmer helt, Annika, med det du säger. Han ska inte leva, den mannen. Han ska hänga sig i trä någonstans för allmän beskådning. Ingenting annat, med kuken i halsen. Ja. Så är det bara. Såna jävla svin ska fan hängas ut ordentligt. Ja, jag säger det.
Och så mår det fan vad riktigt här en skalp i spåren. Ja, myskväll, myskväll. Det är köttkväll, det är mycket annat. Ja, hon bor ju där alldeles nyss, hon heter ju Ann. Hon bor ju där och hon tittade in och tyckte på det ena med min son och så vidare. Ja, skicka han till Somalia. Nej, det har jag inte med om förstås. Nej, om du ursäkter så tycker jag inte det. Tack så mycket, Daniel. Morgan, som titanisk kapten, ja, det är klart, han kör ju allting i botten, så det är riktigt. Jag har ju en poäng i vårt trejen. Ja, det är verkligen, Mikael. Han är en skam. Det är bara förhållande, tycker jag. Ja. Mumi. Ja, jag håller med dig. Jag låter dig skicka ner en saltfyr med Sibirien. Den här jävla... Politikerna, allihop, nu är man skiter där man är en enkel väg nu bara. Ja, det är det Henrik, absolut. Ja, han ska ha den i halsen och så ska han kväva så tydligt och få en sån här svenska blindvandrare, absolut. Jag vet inte vad han satt den, utan någon idiot har satt den som utan egentligen regeringen. Jag tror inte det, ska jag säga det. Skickar han till Sara och inbjudna här i bacon, ja, absolut. Snurrigt, ja. Den jävla fittan, så ursäkta uttrycket, men usch. En sån människa. Ja, då får inte de ta igen, ska jag säga det idag nu, faktiskt. Sting. Hej, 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 ja. Jo, bra då. Ja, eller Saudiarabien, det är nog bättre Saudiarabien för Somalia än de där. Det är klart att han inte gillar flestan här, jag vet inte. Ja, så är det mina vänner. Nu är det klockan rasar på slutet. Ja, precis, Lancelot. Det var jävligt bra sagt. Ja, vad bra det var. In i krematoriet med skiten, ja. Absolut. Mina kära, älskade YouTube-vänner. Here's another game I've had a personal grudge with since I was a kid. Akari Warriors on NES. Let's pop this fucker in, I'll show you how it goes. Two guys, tugging at their crotches, march up to the title, fire their guns around at nothing, and then you pick one or two players. Oh, I'm not getting anybody to play this shit with me, so I'm going solo like usual. Your plane crashes in the jungle, and the game begins. First thing I have to get out of the way, is it Rambo? That's what everybody called this guy, from the time this game came out up until the present day. He's shirtless, running around the jungle with a headband shooting people, so naturally everyone assumes he's Rambo. Their real names depend on where you're coming from. In most of the world, they're Paul and Vince. But in Japan, they're Ralph Jones and Clark Steele, later to be featured in King of Fighters. Anyway, Akari Warriors doesn't seem so bad at first. It's a standard shoot-em-up game. Unlike Akari Warriors 2, when you're on the fucking move. Did he just say bath time?
Mikael Damberg. Ja, det tar jag med honom. Jag tänkte att jag får prata med honom. Kan du satsa mig till honom, eller? Tackar. Var det Damberg? Ja, tjänare. Mitt namn är Hasse och kom ringer på Göteborg. Jag undrar, hur går det med ditt nya jobb? För det andra klarade du fan inte av när du skulle vara... När du skulle bekämpa brottsligheten, hur går det med det nya då? Du verkar inte vilja sänka priserna på elen här, men vad är det du håller på med? Ja, det är klart jag vill prata. Ja, jag vet jag. Vad har du synpunkter på det? Och det fattar du själv att du har några jävla synpunkter på det. Du klarar ju inte av att bekämpa brottsligheten. Du står där och tjatar bara och håller på med en jävla massa mungare med han eller jävla pygmé-moggen. Din kompis, va? Ni är ju helt jävla värdelösa båda två. Vad menar du? Jag menar precis vad jag säger. Hur skulle du om du skaffade ett helvete alldeles? Det säljer till en jävla dårfint. Jag tyckte du ska ta den här lida lite grann för nu. Du är ute och tar en bit på oss och sätt. Det är jag inte alls det. Försök att skaffa dig ett jobb och gör vad du ska göra. Du bara är en belastning för samhället. Ja, det tycker jag vi ska ta det lite lugnt. Vad heter du? Ja, jag heter Hasse Johansson. Ja, det ska jag få minne till faktiskt. Det kan vara bra att ha ett framtiden. Ja, du får lägga dig på vad fan. Du vet några minnen du lär du inte ha, för det har du inte haft innan. Du kommer ju inte ihåg från en dag till en annan vad du ska göra. Men bra betalt har du. Ja, det har inte du vad att göra. Jo, ja, för fan. Det är ju jag som betalar din lön, bland annat jag. Det är ju skattebetalare, eller hur? Ja, det kan alltså vara kanske, men... Kan så vara? Det är så. Du kan inte ens svara på det. Det visar ju bara jävla inkompetent du är. Ja, jag tror inte jag har så mycket mer att prata om faktiskt, Hasse, utan... Jag tackar på samtalet. Det är som jävla idiot. Han har pannat på luren och öra på mig. Ha? En sån jävla minister, fattar ni eller? Ja, det är ju skandal. Jag skulle egentligen ringa till Morgan och fråga han var eller Magda. Vad är det för jävla minister hon anser som hon har som en jävla... Pia-pjäs! Spela Pia, man flyttar en grön och tuffar varandra, puttar ut varandra. Det är så till ut i riksdagen. Ja, jag är så upprörd. Jag får kanske ringa till Magda nu, men jag frågar en annan dag. Men det här var ju under all kritik. Okej, mina vänner, jag måste avsluta nu. Tack för någonting som du gör. Idag är det den 30:e, måndag den 30:e november, sista dagen i denna månaden. Nu är det bara 24 dagar till tomten kommer. Det är många små barn som ser fram emot det, tror jag. Och det är faktiskt så att det är barnas jul, tycker jag. Det är ingen vuxna att byta julklappar. Det är bara barnsligt, tycker jag. Jag tycker det är löjligt. Utan... Det är för barnas skull, ingenting annat. Det är de som ska ha julklappar. Se det här. Glädjen i deras ögon, förväntningarna och så. Det är väldigt roligt. Personligen, som jag sagt tidigare, så behöver man inte ha om julen. Jag skiter i det som vilken jävla lördag eller söndag som helst som är. Jag vill inte ha om det. Jag är inte tydligt. Men det är kanske tur att inte alla är som mig. Det skulle nog bli väldigt tråkigt. Nej, jag har inga problem, eller jag lider inte av det, så det är bra. Jag funderar på det här, jag läste en kommun här i Sverige, jag kommer inte ihåg vilken kommun det var. Oaktat vem, eller vilken kommun det var, det spelar ingen roll. Den har... Styrelsen tillsammans utan Sverigedemokraterna, de har motsatt sig det. Då har kommunen drivit igenom ett förslag att de ska ge alla illegala invandrare som finns i den kommunen. Alla illegala invandrare i den kommunen ska få gratis sjukvård, mediciner, allting ska de få gratis.
Medan den inhemska befolkningen i kommunen, de får ju betala som alla andra, vi har med, vi får betala vår egen medicin och tandvård och ja, och gud vet allt, sjukvård och allt på det. Jag undrar hur de kan se sina kommuninvånare i ögonen, de här jävla svinen som sitter och beslutar detta i den här kommunen. Sverigedemokraterna var emot det, det var de enda. Det var det enda partiet som motsatte sig det här. Alla andra partier, moderater, liberaler och hela det jävla packet, tyckte att det var helt okej. Ja, ta kommuninvånarnas skattepengar och ge gratis till illegala invandrare. Märk väl, illegala som inte ska vara här. Vilket land i världen finns det mer som gör som Sverige på detta sättet? Finns det något land i det här på hela jordklotet mer än Sverige som gör så här? Jag tror inte det finns något land eller länder som är så jävla dumma i huvudet som det här landet är. Och med de här politikerna som sitter där. Jag fattar inte hur de tänker, de här idioterna som sitter i kommunen och kommunstyrelsen. Måste de åka ut med huvudet för alltså? Och folk gör uppror emot dem när de får reda på detta. Jag önskar verkligen det. Men de är bra på att gå och få sparken och bli avsatta. Det spelar ingen roll, för de har sina fallskärmar, de har sina avtal, så de lever ju jävligt gott ändå. Tyvärr. Och det skulle man införa, jag tycker man skulle göra så när man pratat om det över sista tiden, man skulle införa tjänstemannaansvar, verkligen. Tjänstemannaansvar, inför det. Och sätt dit de här grisarna som missköter sig. Och låta betala med egna pengar till de här illegala idioterna som är här. Alltså man blir ju rosenrasande när man hör det. Hur kan man med och sitta och besluta och sånt? Jag fattar inte det. Det kanske bara är jag som är dum i huvudet, jag vet inte. Men det skulle vara kul att höra vad ni andra tycker om detta. Och som jag sa, det finns väl inget land i världen på hela detta jordklotet som beter sig på detta viset som Sverige. Samt att de ska nu försöka att smyga igenom amnesti på de här afghanerna som är gymnasielagen. Nu försöker de att smyga igenom det utan att det ska gå igenom riksdag och regering. Bara att de ska få stanna dem här. Det är ju fan inte klokt. Det är inte deras pengar. De håller på att handla med de här jävla regeringarna. Det är ju våra skattepengar. Men det tycks verka som att de tycker det att det blir deras pengar. Det är de som betalar. Ja, med våra pengar betalar de. Ja, precis. Så jag menar, hur... Jag har sagt det förr, jag blir trött på att upprepa mig, men jag gör det då för att han, Stefan Löfven alltså, och kompani, det är ju en katastrof utan att man vill det här. Det är helt otroligt, det är helt horribelt. Men han har väl satt sina sista potatis, men jag hoppas att han kan inte sitta två år till. Det är alltså jag dör om han gör det. Och det skiter ju han i naturligtvis. Ja, jag fattar inte vad man ska säga, men jag skulle gärna vilja höra vad ni tycker om detta. Och jag kan ju inte tänka mig vad ni tycker. Om ni är normalt funtade så tycker ni nog som jag, eller många med mig i alla fall, att det är åt helvete att bete sig på det viset. Ger illegala invandrare fri medicin och allting, men svenska egna befolkningen ska betala dyra pengar. Samt den här gymnasielagen som den här jävla centrum liberalerna har på med och Miljöpartiet. Som han, diktatorn, köper bara för att sitta vid makten. Spyr. Och folk, imorgon är det på söndag. Ha en bra måndag. Den 30 november. Sköt om er. Vi hörs och syns. 20.